Jag tror jag ska köra intervall, men det blev mest löpning. Fixar käk till 14-åringen och sen blir det möte med mina älskade gubbar. Jag får väldigt mycket feedback på min outfit idag. Ja, det är, man ska väl känna sig ung alltid. Jag väntar på min lilla ängel för att komma ut genom den där dörren här på förskolan. Sen är det dags för ett möte som jag sa innan. Ja. Jag tror att jag kommer få lite käftsmälla på det här mötet. Men så är det. Jag har öppnat en butik mitt i coronakriset. Och det går kanske inte riktigt som planerat. Men jag är i alla fall glad. Jag är väldigt glad i hjärtat. Hellre så här än det andra. Gillar mina buskiga ögonbryn. That's the new me. Woohoo. Och alla andra. Det är min. Vad hittar ni inte skum på förskolan? Today she did my breast. Jag har piercat. Alltså, she did it. Det är min nåldyna. Det är klart, I did it. Det är nippel, det är nippel. Okej, nu ska jag ut och fira min bästis Moffy. Åh, gud. Jag har ingen present. Fyra med mig själv så länge. Men lite senare. Köpt ballong. Snart ballong. Happy birthday! Wee! Sista! 36 och bara en liten tass.
det är medicin och borta. Vad heter det? Det är din medicin och borta. Den citron. Citronen är borta. Citronen är borta. Ja. Har du haft en bra dag? Citronen är där. Ja. Och jag sitter på det. Ja, har du haft en bra dag? Ja. Har du längtat? Efter vad då? Dig. Och jag har längtat efter dig. Titta med tumme. Säger vink, vink, hej. Vink, vink, hej. Fix. Har du haft det mysigt med mamma ni? Titta med de stora där. Ja. Här står det. Vill du ha flaskan, Katha? Ja, nej. Nej, det är inte min älskling. Vad är det? Va? Vill du ha spegelikets sönder? Ja, nej, men det är riktigt gott det. Det är riktigt gott det. Jag vill inte. Jag vill bara krama dig. Jag vill bara äta upp det, Katha. Ja. Är det mamma nu? Ja, du vet ju. Hej då. Tack för allt. Jo, det är bara en skuffa de har gjort av med den här förskolan. Så nu fick hitta dem den.